kan dra åt helvete alltså. Det är dags nu. Vadå? Att börja dejta. Nej, så ja. Äntligen släpper hon till det. Det här är precis vad hon behöver. Glömma Max och kul med nya killar. Ta mig härifrån, ta mig härifrån, ta mig härifrån. Du, jag tar på mig det där. Men ge mig telefon. Ska jag styra upp en mysig och lugn dejt till dig imorgon? Nej, men jag spelar ett band. Det är 4 år. Ja, vi har ingen direkt lokal i liksom farsans garage, men... Men vi brukar ses typ varje onsdag kväll. Eller ja, typ varje kväll. Men jag brukar alltid ha med en här. Ifall man vet aldrig riktigt när man får extra feeling för en ny låt eller så. Okej. Okay. Tyst! Där. Hör du det? Hör du det? Aldrig mer. Vad har hänt? Aldrig mer. Men ta det lugnt. Nu gör vi så här. Nu ska jag fixa en dejt åt dig och så kan du hoppa in i duschen och sen kan du gå på en dejt som jag bestämmer som du ska göra. Det blir jättebra. Så. Ska vi se här vad vi har för människor. Är det du som är Julia? Ja, alltså vi skrev ju på Tinder och skulle ses här på Tbilisi. Ja, det är jag. Oh. Jag kände bara inte igen det med alla växter och allt. Nej, det här är mina små älsklingar. Ja, de får alltid följa med. Mm. Det här är Melissa officinalis. Och det här är Cosmos. Atro sanguineus. Och sen har jag planterat lite dianthus här också. Här. Ja. Följer med? Ja, så när jag går på dejt. Mm. Får jag bjuda dig på en kaffe? Dricker du sånt? Ja tack. Ja. Ja. Då kan ju du stanna här med Melissa och Cosmos så länge. Så. Kommer jag. Sådär. Tack. Ja. Gillar du blommor och växter? Nej, inte. Inte direkt. Va? Vad gör du? Pollen. Alltså, vem fan tar med sig sina växter på en dejt? Mm, jättekul. Det var så hemskt. Det var den skevaste dejten jag varit på. Alltså, man tog med sina växter som ett jävla husdjur. Alltså, vem tycker inte om växter? Vad är det för torrboll? Och dessutom så nös hon på dem. Ha. Ska du också med 904? Ja, vi. Vi ska med 904. Det här med Tinder-dejtandet kanske inte var lika lätt som Julia hade tänkt sig. Men skam den som ger sig, va? Jag undrar vad Max gör just nu. Undrar om han tänker på mig. Tänk om han sitter bredvid någon snygg tjej just nu. Nej, fy fan. En sån där perfekt snygg Instagram-filter-tjej. Så jag måste stalka honom på Instagram. Hur kan folk se så bra ut på bilder och beskrivningen och sen vara helt annorlunda i verkligheten? Nej! Jag får ju bara ångest av det. Hur många killar har jag egentligen träffat på Tinder nu? Fast jag måste ju se vad han gör.
Ja, men tänk om han har träffat någon ny och så sitter jag här som en misslyckad singelsoffpotatis och tänker på mitt ex. Ja, hur fan hade det sett ut? Hur många killar har jag egentligen legat med nu? Men sluta nu, seriöst. Du har blockat honom överallt. Är 32 ett högt eller ett lågt antal? Jag är ju under 25 liksom. Men lägg ner! Du går inte in på hans Instagram. Vem avgör egentligen vad som är ett högt liggantal? Men jag har en plan. Jag skapar ett fejkkonto och kollar in honom. Kommer bli hur lugnt som helst. Det måste ju ändå vara en själv som avgör. Det har väl ingen annan med att göra? Vadå fejkkonto? Har jag blivit så desperat nu? Att jag måste kolla in mitt ex via ett fejkkonto? Vem gör en så? Jag bestämmer över min kropp. Sug på den alla bitches där ute. Jo, men alla gör så. Jag lovar, det är helt normalt. Har jag legat med en tjej någon gång? Jag tror inte det, va? Det är sjukt. Inte normalt. Varför tänker jag ens på Max? Snälla, han var ju otrogen. Släpp honom! Det skulle nog vara bra. Lugnt, mysigt och inte så egoistiskt, liksom. Varför egentligen? Jag är inte tillräckligt snygg. Nej, gumman. Dags för dejt. Skam den som ger sig. Om jag skulle beskriva mig själv i tre ord så skulle jag först säga eller det går inte. Jag är för underbar. Det är så himla sorgligt att se vad som händer i världen idag. Jag menar, hur ska man veta vad meningen med livet är? Så bara stod han där, vet du, så här, helt kall i hela blicken var. Och jag bara, muckar du eller? Va? Ska man röka jävla höger så här? Vad är det? Ja. Och han var den snyggaste killen som jag någonsin har sett i hela mitt liv. Alltså... Men om du tänker dig så här, en riktigt jävla bra bok. Du läser på baksidan. Du kan inte för nog. Du måste köpa den. Det är jag. Klimatkrisen bara krossar. Annars då? När glaciärerna svälter och Greta får otaliga hatkommentarer på Instagram. Undrar om man skulle ta sig en liten promenad kanske? Ja, det kan vi göra. Själv? Ja, eller vi. Eller själv. Bröst. Vad sa du? Det är till mig, jag bara tänka på det nu. Men du är bi då, eller? Nej, gumman. Jag är supergay. Hallå? Och bara res på dig! Res på dig! Man reste inte på sig. Alltså, det här kommer aldrig att gå. Nej. Alltså, jag träffade en kille idag som var gay. Va? Ja. Varför bjuder han mig på dejt om han är gay? Har Tinder blivit någon så här skaffa nya vänner-app, eller? Gud, ja, jag vet inte. Alltså vet du att jag träffade en kille idag som beskrev sig själv så här, som en bok som man inte vill sluta läsa. Vad? Du skojar? Ja, yeah, I wish. Det är sant. Nej, jag är semesteralmida nu. Vi förtjänar verkligen en vinkväll. Mitt liv bara tog en helt annan vändning. Hade det här varit för några månader sedan så hade jag suttit hemma med Max i soffan och kollat på nästa och nästa och nästa avsnitt av Vikings. Men nu, singeltjejkväll med alldeles för mycket vinkväll. Men alltså, nu vill jag höra allt. Berätta om era dejter. Alltså, jag vet inte var jag ska börja. Men det var en kille som jag gick på dejt med. Och han mer eller mindre grät under hela dejten. Va?
Varför? Hon är så här miljöaktivist typ. Så han lipar över en sån här damm. Åh, ja, nu kommer Jessica. Ja, men vet du vad? Jag kan faktiskt gå och öppna. Jag fixar det. Mår Alexia är inte bra, eller? Nej, men den här Max-grejen har ju tagit hårt på henne. Mm, förstår det. Alltså, man måste känna att ens självförtroende försvinner totalt, alltså. Att han väljer att ligga med någon annan, liksom. Hej! Hey! Hey! Vad kul att se dig! Jag bara, just det. Gud, vad jag har saknat er. Vad har jag missat? Ja, det vet du fan, alltså. När ska du flytta hem då, gumman? Alltså, Stockholm är ju inte lika dant utan dig. Jag har ju bara 2 år kvar, så när jag är tillbaka i storstan. Ja, det ser vi fram emot. Men trivs du bra på skolan och så då? Alltså, jättebra. Verkligen. Fan vad kul. Ja, det har ju varit rätt mycket snygga boys på dina stories. Ja, men eller hur. Men hela den här Max-grejen, berätta nu. Ja, men skippa Max-snacket. Alexia, hon har börjat dejta. Ja, så du behöver ju inte berätta om det känns jobbigt. Liksom. Nej, det måste vara så sjukt jobbigt. Jag skulle skämmas så mycket. Skämmas? Ja, men att ens kille ligger med en annan tjej, liksom. Sjukt pinsamt. Men vad fan menar du med det? Men hörni, nu lugnar vi ner oss lite. Ja, men alltså, varför ska jag skämmas över någon annans beslut? Alltså, nu tror inte jag att Almida menade det så. Nej, men alltså, hon kan väl prata själv av en egen jävla mun? Nej, men jag menar bara... Det är väl jättebra om du känner så, men alltså... Den största orsaken till otrohet är ju att man känner att man måste få bekräftelse. Och nu om inte han fick det av dig... Så vad fan vet du om vårat förhållande? Tydligen så gav du han inte så mycket bekräftelse eftersom han valde att få det av någon annan. Nej, men nu går det över gränsen. Så ditt jävla rövhål! Okej, men tjejer, nu räcker det. Ta det lugnt. Vad sa du? Du hörde vad jag sa! Åh, vad fan! Alltså, jävla Stefan, vad fan har du på med? Är det jag som är sjuk? Jag har kattat! Vad fan gör du? Låt mig gå! Dra han! Jävla, jag fick fånga sig till nuingen! Jävlar! Hej! Hej! Jäkla fin det. Julia, va? Trille? Jajamensan! Alltså, de var swingers! Va? Det var så himla sjukt, liksom. Ja, verkligen.